Hej och välkomna till Ett skepp kommer lastat, en podcast från Piratpartiet. Jag heter Mattias Rubensson, jag är partisekreterare. För er som brukar lyssna på vår podd så har ni säkert hört mig många gånger förr. Men här är jag med igen. Det här avsnittet tar jag däremot med någon som ni inte har hört förut, som är med för första gången i vår podcast. Han heter Johan, pirat och programmerare. Ja, hej. Tack. Ja. Kul att vara här. Vi ska prata lite om vad man själv kan göra ifall man känner att man har blivit för beroende av de allra största teknikföretagen. Ja, precis. För det är viktigt med det politiska som vi kan göra och de lagar vi kan genomdriva. Men någonstans är det lika viktigt vad vi praktiskt gör i vår vardag om vi vill få till förändring. Ja, jag skulle säga att det nästan är ännu viktigare någonstans ändå. Jag tror att det är tekniken som driver mycket av de typer av policies som är möjliga också. Ja, det är ju ett samspel fram och tillbaka. Att ändra sina vanor är en signal till politikerna om vilket samhälle man vill ha och till företagen om vad man efterfrågar. Och så går det fram och tillbaka lite sådär. För oss pirater så är det ju väldigt viktigt med decentralisering. Att sprida ut makt och skapa mångfald av olika typer av ekonomiska aktörer, politiska makthavare, diskussionsforum. Generellt så ser vi det som väldigt viktigt att sprida ut den här typen av saker. Och där är ju inte minst internet och tekniken viktigt att decentralisera. Vi har ju sett hur allt mer makt flyttas till en liten handfull företag. Jag tror det är Cory Doctorow som brukar säga att internet har plötsligt blivit till 5 hemsidor fyllda av screenshots från de andra 4. Ja, jo men intressant, intressant. Och den utvecklingen har ju skett ganska snabbt också om man säger så. Jag tror man började se det liksom i alla fall 10 år sedan, men ja, jag tror inte att folk riktigt förutsåg att det skulle gå i den här riktningen. Det tror jag inte. Nej, det har ju eskalerat och det har ju eskalerat på flera sätt. Ett stort sätt har ju varit uppköp. Och Facebook har köpt upp Instagram och WhatsApp. Före det så hade vi ju Google som köpte upp YouTube och DoubleClick och en hel rad företag. Och nu det här året med corona har ju inte heller minskat deras position. De här största teknikföretagen är bland de enda som har gjort stora vinster under det här året. Visst är det så. Så politiskt så vill ju Piratpartiet driva igenom diverse krav på de här plattformarna. Bland annat då att vi vill tvinga fram en öppenhet så att den som har ett konto kan lämna plattformarna enklare. Så vi vill sänka trösklarna för att gå till en konkurrent. Det är vad vi vill göra och då handlar det ju om att man ska kunna skicka meddelanden kors och tvärs mellan sociala medier. Man ska kunna ta med sig sina kontakter och allt det där. Och det håller ju vi på att arbeta med på en EU-nivå redan nu. För den som är nyfiken och vill läsa mer så kan man googla på Digital Services Act och gå in på vår hemsida och läsa massa om det. Men nog om det, vi skulle gå till det mer praktiska. Så har du försökt att göra dig av med Big Tech i ditt liv? Ja, alltså, ja, jo men absolut, det gör jag på olika sätt. Ett av de sätten som jag tycker är mest intressant och verkar mest lovande just nu är ju Fediverse, eller det federala typet av tänket kring att nätverka helt enkelt, som jag tror är väldigt stort just nu. Jag vet att du känner till en hel del om det också. Jag tror att du använder det idag också, eller? Ja, jo, det gör jag. Kan inte du förklara lite vad Fediversumet är? Vad det betyder? Jo, absolut. Alltså, i princip så vad det betyder är att vem som helst har möjlighet att skapa upp en typ av instans då på det här federala nätverket där du kan sätta upp dina egna typer av policies och liksom hur du vill interagera. Jag tänker lite som, alltså tänk det som en Facebook-grupp fast det är du som har helt kontroll över den liksom. Det är inte begränsat naturligtvis till enbart den typen av kommunikation, utan du kan även liksom hosta video, finns typer av Instagram-alternativ och sådana grejer. Det som jag personligen har mest hållit på med heter Mastodont och en form av Twitter-klon liksom som hostas på det här nätverket då. Den stora skillnaden där är, man kan tänka lite som e-mail.
Så att jag har ett e-mailkonto hos Google, hos Gmail. Och det hindrar inte mig från att skicka mail till någon som har ett konto hos Outlook. Vi båda använder e-mail, vi vet varandras adresser och det gör att vi kan kommunicera. Och sen kan Gmail och Outlook ha lite olika policies för vad man räknar som spam, lite olika gränssnitt för hur det ser ut och sådär. Och precis så kan då på Twitter så använder alla Twitter. Och Twitters regler gäller exakt likadant för alla, alltid. Det finns ingen mångfald, inga alternativ. Men då i Mastodon-versionen så kan vi ha du kan sitta på en Mastodon-instans som kanske till exempel tillåter pornografiskt material. Medan jag sitter på en annan Mastodon-instans och säger nja, vi vill inte ha sånt här. Men det hindrar inte mig från att se det du lägger ut som inte är pornografiskt. Ja, precis. Men det handlar ju liksom om att använda ett och samma protokoll på något vis. Liksom. Och i den meningen så anser jag liksom att lösa de begränsningar som finns i vanlig liksom HTTP. Liksom i att HTTP tendenserar liksom till att absolut bli centraliserat någonstans. Liksom. Medan i Fediverse så kan vem som helst starta upp instanser och du kan klona upp de här instanserna och jobba tillsammans med dina vänner. Liksom. Och ni kan driva några instanser tillsammans. Vilket naturligtvis också är liksom lite av nackdelen med Fediverse också såklart, för att det är lite av en tröskel för att starta upp en sån här instans. Ja, men för den som inte har samma typ av tekniska kunskaper eller resurser så kan man ju gå till den som har det och betala den eller liknande. Naturligtvis, och alltså det börjar redan komma upp liksom typ så här Digital Ocean är det de heter, va? De har ju instanser där du kan köra upp en Mastodon-server typ one click i princip. Så det finns sådana saker också. Liksom, jag menar personligen så tror jag att det finns väldigt mycket liksom tillväxtpotential där. Liksom, att starta upp, vad ska man säga, Fediverse as a service-aktiga saker och sådana saker också. Liksom, så att jag tror att det är, alltså den här typen av space är väldigt intressant space att vara i just nu liksom, absolut. Vi ser vi ju potentialen i en värld där vi kan ha ett Twitter där, en motsvarighet till Twitter, ett diskussionsforum där den som till exempel tycker att nej, men jag vill inte ha mer politik i mitt flöde, kan använda en instans som helt enkelt säger nej, men vi tar bort all politik så den syns inte för våra användare, men för de som vill se politik så syns det. Och så kan vi gynna en mångfald av olika typer av diskussionsforum. Exakt. Och det tror jag är en väldigt, väldigt bra sak också. Det som jag tror vi har sett genom det senaste liksom, decenniet som har varit här nu är att den här obegränsade tillgängligheten av information, det är ingen som egentligen mår speciellt bra utav den. Det är ingenting som vi egentligen vill ha. Och de flesta har redan börjat liksom, att sålla ut i sina sociala medieflöden väldigt mycket liksom. Så att ha det där inbyggt på det sättet i protokollet tror jag är väldigt kraftfullt liksom. Det är precis vad vi vill ha just nu. Det ger användaren större kontroll och makt, så man inte, för idag är det lite så take it or leave it, antingen så har du Facebook eller inte, du får antingen ta warts and all, all skit, all spam, eller slippa helt. Och vi som pirater ser det kanske ingen chock då att vi förordrar mer makt till användaren. Att vi vill ju också att sådana här plattformar ska öppna upp så att en tredje part kan använda en annan rekommendationsalgoritm för sitt flöde. Mm. Jag kanske tycker Facebook är jättedåligt på att sortera fram vad som är intressant. Då ska jag kunna liksom byta ut det. Sen finns ju en risk med Fediversumet att det är, för det är ju decentraliserat i grunden. Det finns en möjlighet för olika instanser att prata med varandra. Men det finns ju en risk att det blir centraliserat. Och det har vi ju sett med e-mail. För vi såg med åren då att det fanns e-mail as a service, så som du nämnde, att det var väldigt enkelt att slänga upp en e-mail-server. Många företag och offentliga institutioner hade sina egna e-mail-server de pratade med varandra. Men framförallt de senaste 10 åren har vi ju sett att allt fler av dem använder helt enkelt Gmail as a service. Eller Microsoft. Mm. Och jag använder det själv, jag sprider det faktiskt på vissa saker, så att absolut, visst är det så i allra högsta grad, och jag menar, speciellt när det kommer till e-mail, det är ju extremt svårt att bara sätta upp en egen server eller någonting sånt också nu för tiden, liksom, så att absolut, att man ser att man har sett att e-mail har gått i den riktningen.
Jag tror dock inte att man ser exakt samma hotbild mot Fediverse. Det tror jag nog inte. Hur tror du man kommer undan det i Fediversumet? Alltså, jag tror att för det första liksom så vill man kanske inte nödvändigtvis komma undan ifrån det. Man kommer nog vilja ha ett visst antal ganska stora hubbar liksom som kommunicerar med varandra. Sen kommer det naturligtvis finnas alla möjliga olika sorters människor som till exempel tror att jorden är platt och vill ha sin lilla kommunikationskanal där liksom och server liksom. Jag ser inget problem med att bara låta dem ha det liksom och att inte låta om man liksom inte vill bli utsatt för sådana saker att bara inte vara connectad till det Mm. till exempel. Ja, det är ju en stor feature med Fediversumet. Så där finns alternativen då. Vi har nämnt Mastodon som är ett alternativ till Twitter. Jag är själv väldigt nyfiken på det som heter PeerTube, som då är ett alternativ till YouTube, som funkar enligt samma federala modell, men som då hanterar videohosting och gör det på ett intelligent sätt. Inte bara det att den federerar själva hostingen och sökningen efter videor, utan också gör den leveransen av videorna. Så när du tittar på YouTube idag så kommer all video kommer från YouTube-servrar direkt till dig. Vilket gör att det är ett väldigt högt tryck på YouTube. Det kostar väldigt mycket för YouTube att göra detta. Men PeerTube som har byggt in peer-to-peer i strömningen. Så när jag tittar på en video som är populär så hjälper alla andra som också tittar på den videon. De hjälper till och skickar videon till mig. Och det här tror jag har stor potential att underlätta just driften av flera olika videosidor, eftersom video är väldigt dyrt idag. Det tar väldigt mycket kraft att köra. Så det kan vi då rekommendera att kolla in PeerTube som ett alternativ. Absolut. Har du provat det någon gång? Jag har provat PeerTube. Någonting som jag tycker är intressant när det kommer till PeerTube alltså i en federerad miljö är till exempel det här problemet som YouTube har haft med barnvänlig eller quote unquote barnvänlig video liksom. Det har ju kommit upp en hel del olika videos där som inte har varit speciellt barnvänliga liksom. Så att om du kan federera en PeerTube till att bara vara dedikerad till barnvänlig material och där du även liksom kan ha medlemmar utav communityn liksom som är intresserade av att liksom det ska vara rätt typ av material som är där inne och modererar det här materialet så ser jag det liksom som ja men det är en intressant möjlighet som jag ser med PeerTube. Just decentraliseringen gör ju att moderering inte är lika, citat, farlig, eller vad man ska säga. För på YouTube idag, om de skulle gå in och hårt liksom, nej men det här ska vara barnvänligt, vi tar bort allting som vi känner inte är barnvänligt. Det får väldigt, väldigt stora konsekvenser, både ekonomiska och politiska, på massa olika håll. Men i en decentraliserad värld där en PeerTube-hub säger, nej, här har vi det strikt barnvänligt, vi har en hård policy, vi tar bort mycket. Ja, då får man gå någon annanstans om man vill lägga upp sånt som är edgy. Och det är inget problem. Ja, precis. Det är inte det att liksom den videon försvinner helt ifrån hela plattformen nu och ingen kan någonsin se Nej, den. precis. Utan, ja, precis. Så det finns fler då. Det spännande sak där med Mastodon och PeerTube är att de kan ju också prata med varandra. Så att om du hittar en PeerTube-kanal som du tycker är spännande så kan du följa den via ditt Mastodon-konto. Precis som om det vore ett då. Det är lite som att säga att du skulle kunna gå in på YouTube och så ser du, oh, spännande creator. Och så trycker du följ på Twitter. Så att när du är på Twitter så dyker videon upp. Och den här typen av liksom korskommunikation tror jag kommer vara väldigt positiv för internet. Absolut, absolut. Alltså, jag tycker, nu ska man inte vara en sån gammal gubbe som sitter och är nostalgisk sådär liksom allt för mycket liksom. Men jag tror att det var liksom det som var lite tanken med internet från början liksom. Och att den här centraliseringen har hänt lite, förvisso framför näsan på folk, men kanske just av den anledningen har vi inte liksom egentligen sett vart det är på väg liksom. Nej, det har som någon sa, Roms fall, det gick först långsamt och sen fort. Så har det ju varit med internets då, citat, fall, om man så vill. Jo, visst är det så. Men sen naturligtvis, alltså,
Det har ju också funnits vissa problem med tekniken och sådana saker. Alltså decentralisering som koncept har alltid varit har alltid funnits liksom som en liten earworm på internet liksom. Men det är klart att det har skett en del milestones genom åren också som också möjliggör den här typen av teknologi idag på ett annat sätt som inte var möjligt för bara 10 år sedan. Ja, exakt. Det är ju någonstans alltid svårare att utveckla decentraliserad teknik än centraliserad. Ja, visst är det så. Visst är det så. Så där har vi plattformarna, och det finns till Instagram då ska jag nämna att det finns ett alternativ som heter PixelFed, och till det finns en ljud och vad ska man säga, musik- och ljudboks- och podcastvariant som heter Funk Whale. Det finns mycket i det här spacet att utveckla. Men så långt då om liksom den typen av nättjänster. Vad finns det mer för områden i livet där Big Tech har sitt grepp om oss idag som vi kanske vill fly? Har du något bra exempel? Det är kanske inte Big Tech relaterat så, men alltså finansindustrin är ju också ett sånt ställe där liksom naturligtvis tech, men också gamla institut från finansvärlden håller stora grepp om oss också liksom. Där det också finns en del naturligtvis intressanta lösningar inom decentraliserade nätverk också. Jo, där har ju utvecklingen, på något sätt så är utvecklingen där 10 år bakom utvecklingen i decentraliserade vanliga webbtjänster, just eftersom finanser på något sätt är så komplicerat. Men där ser vi en hög utvecklingstakt bland kryptovalutor och andra sådana här DeFi, Decentralized Finance liksom. Ja, det är jättestort nu naturligtvis. Men jag känner att mycket, också just eftersom det är finans, så finns det väldigt mycket scams, väldigt mycket så här olika varianter av pyramidspel och pump and dumps etc. Jo, så är det ju naturligtvis, och de sker hela tiden liksom. För den som har varit med i gamet i några år så är det ju, har man ju sett ett antal sådana saker ske över åren. Förhoppningen är väl att destabilisera sig mer och mer med sådana saker. Det är verkligen en vilda västern på gott och ont. Ja, men verkligen. Den världen känns som den är i den explosiva kreativitetens fas. Där det kastas ut idéer och varianter, och Ethereum är jättehäftigt, men fortfarande så att man inte riktigt vet hur det funkar, och man har inte fått Bitcoin att vara energieffektivt, och visst är det så. Det är liksom mycket. Det finns ju andra intressanta teknologier som Interplanetary File System och sådana också, som väldigt intressanta projekt som jag menar löser verkliga problem på många sätt och vis liksom. Till skillnad från många kryptovalutor, det kan bara faktiskt svårt att se liksom, så här, okay, vad är det konkret som sker här liksom. Om vi tar Interplanetary File System, IPFS, vilket problem är det som det löser? Jag har inte använt det överdrivet mycket själv, men som jag förstår protokollet så vad den gör och varför den kallas Interplanetary, det är för att du kan, när du laddar ner någonting till din dator, då också broadcastar du den till alla neighbors omkring dig liksom. Så att alla noder som är omkring dig får nu också tillgång till den här datan mycket snabbare. Och jag tror att exemplet som de använder på sin hemsida är något i stil med, om du är på Mars så kanske det tar upp mot 40 minuter när du är som längst bort ifrån jorden att skicka ett meddelande. Men laddar du ner den här Wikipedia-sidan så tar det nu bara några sekunder för alla på Mars att ha den efter att, efter att du har laddat ner den en gång, right? Och på det sättet så blir den liksom, ja, potentially interplanetary då. Men det är, för den som då kanske är bekant med BitTorrent, så är BitTorrent är ju ett sätt att använda svärmen då, alla människor som vill sprida någonting kan hjälpas åt att sprida det. Och BitTorrent funkar ju för överföring av filer. Och IPFS då, Interplanetary File System, är lite som BitTorrent fast för lagring av filer, kan man säga så? Ja, jo, men precis, det tror jag. Det är min uppfattning av protokollet, precis. Jag har för mig att faktiskt Facebook använder IPFS internt för att lagra all datan. För mig det är de. Det är något av de stora teknikföretagen som använder det just för att
de lagrar så extremt mycket data att de har, ja, får konkurrensfördelar helt enkelt av att ha effektivare lagringsprotokoll. Ja, jag förstår. Jag tänker det är värt att nämna, vi pratade ju lite med e-mail innan och det är ju väldigt svårt på många sätt att byta e-mail-leverantör. Eftersom ja, man lämnar ju ut sin e-mail till massa håll och det är ens inloggning, så att, kan man verkligen någonsin lämna den? Jag slutade använda min Gmail för 10 år sedan kanske eller något sånt. Men jag måste ju fortfarande ha kvar den för att men vissa konton är knutna till den och det att man har lämnat ut den till vissa kontakter någon gång. Så, men jag har ju då bytt till ProtonMail som är en sån här krypterad variant av mail. Det är lite av en lögn. Den krypterar alla mail som skickas till andra ProtonMail-adresser. Yeah. Vilket ju åtminstone är ett steg bättre än Gmail som aldrig krypterar dina mail utan alla dina mail kan läsas alltid. Exakt, exakt. Ja, men de ska vara ett väldigt bra företag som har gått rykte om sig än så länge i alla fall. Mm. Så att, ja, jag kör själv med dem en hel del. Du har också ProtonMail. Mm, ja. Absolut. Jag har hört om Tutanota, också bra rykte. Mm. Och det finns lite fler där, men det är svårt att byta e-mail. Så varför inte ta något som är ännu svårare? Ta hela sociala medie-grejen. Jag tänkte, vad gör man om man känner sig inlåst i att man använder en iPhone då, eller Googles Android? Just det, precis. Det finns ju också en intressant marknad. Och det där, särskilt med Android, så är det, man är ju inte fastlåst så. Liksom. Det finns ju Linux-alternativ där. Liksom. Mm. Ja, det finns ju Android Open Source Project och diverse varianter av det, /i och vad heter de andra. Det finns lite diverse olika, men som då river ut mer eller mindre mycket Google ur Android. Ja. Men någonstans så har ju Google fortfarande makten över deras utveckling, som Google styr så pass mycket över Androids utveckling. Jo, så är det ju. Man kommer inte riktigt undan. Och det händer ju mycket nu på fronten med så att säga, citat, riktiga Linux-telefoner. Som inte kör då Android Linux utan GNU Linux. Jag fick faktiskt själv, jag har köpt en så kallad Pinephone som jag fick nu häromdagen. Och jag kan ju säga att den är, ja, jag skulle nog säga att för en vanlig människa är den helt oanvändbar. Jag har ominstallerat operativsystem kanske 6-7 gånger på lika många dagar. Och det är buggigt och man får använda terminalen en del. Man får vara rätt bekväm i Linux-lingo. Men utvecklingen senaste året har ändå gått ganska fort. Ja, jag kan tänka mig det. Jag kände faktiskt inte till Pinephone sedan innan själv. Så jag sitter och kollar på deras hemsida just nu as we speaking. Mm. Det låter ju helt fantastiskt. Jag förstår att det är ganska bleeding edge. Ja, det kan man säga. Det är lite sån situation där. Man ska uppdatera daily. Ja, jo precis. Det påminner mig lite om FreeBSD för sån här 15 år sedan ungefär. Ja, men det var väl Linux också på den tiden lite. Jo, precis. Men det var intressant. Jag ska följa det här projektet. Man ska aldrig underskatta vad ett gäng open source fantastiskt kan göra på internet faktiskt. Nej. Det kan hända saker väldigt fort faktiskt inom sådana spaces. Så att, Jag är ju inte särskilt duktig på det här själv, så att jag har lite köpt det som för att stötta utvecklingen och tänkt att ja, men om ett år ungefär så kanske jag kan ersätta min gamla Android-telefon. Ja, eller hur? Och fördelen där med... Till att se vad de kostar är $149. Ja. Det är inte överdrivet. Och det finns en för $200 också om du vill ha den. Precis. Det är inte överdrivet. Nej, det är ganska billigt ändå. Mm. Men man ska ju säga det att fördelen också med den här typen av utveckling av alternativ som då bygger på fri mjukvara som Linux är ju den att Pinephone kanske går i konkurs om ett år. Det kanske skiter sig totalt för det projektet. Men allting som de har gjort kan ju nästa projekt dra nytta av. Det är ju exakt det som är fördelen och så härligt med open source, så att säga. Så därför tror jag nog ändå att vi kommer få se riktiga Linux-telefoner kunna fungera inom något år. Och då har man en helt annan möjlighet att
att komma undan den typ av kontroll över den som då Google och Apple har i nuläget. Visst är det så. Men jag kan ju säga som så, alltså jag är ju inte imponerad förrän vi har Linux Neuralinks och vi alla är uppkopplade med dem i framtiden. Sätter ribban lågt. Ja. Så, det är bara att börja reverse engineera den lilla informationen vi har och det lilla vi faktiskt har. Vi ses 2047. Eller? Ja. Nej, men Linux telefon, det är faktiskt väldigt kul. Det är ju väldigt ballt. Ja, som sagt, kanske inte just nu för annat än absoluta nördar, men ja, det ska bli ett kul projekt att hålla ögonen på. Det ska jag hålla ögonen mer på faktiskt, Linux på telefonen rent generellt. Det kan ju också vara någonstans så att rent politiskt, nu är vi ju ett parti så vi tänker ju politik, inte bara privata val, så kan det ju finnas ett politiskt intresse också av att stödja den här typen av projekt. Mm. Jag kan ju säga att budgeten för de som utvecklar Linux-telefonerna är patetisk. Offentliga institutioner som gått in och stöttat hade kunnat göra en absurd stor skillnad för stabiliteten i sådana här projekt. Mm. Mm. Och det kan ju vara ganska nyttigt om man tänker en sån sak som att svenska samhället idag och även våra offentliga institutioner är ju ganska beroende av mobilt bank-ID. Mm. Och att människor ska kunna använda mobilt bank-ID är i sin tur beroende av att Apple och Google godkänner att den här appen ska finnas i deras app stores. Ja, precis. Så även från den liksom svenska statens sida, om man har en tanke om suveränitet, jo, så finns det ett egenintresse i att stötta en typ av telefoner som kanske blir då bättre än Google och Android, där svenska medborgare kan installera vilka appar de vill. Absolut, det är definitivt ett intressant perspektiv. Definitivt. Det är någonting där vi hade kunnat göra skillnad som pirater och gör så fort vi kan, för det finns ju många länder och uppmuntrar användandet av fri mjukvara inom offentliga institutioner. Och då, så fort offentliga institutioner själva börjar använda det, så börjar man också lägga pengar i det, för att det ska ju funka för en själv. Jo. Okej, okay, men det känns som vi har landat lite här. Vi har haft en diskussion om vikten av decentralisering och hur vad som är på horisonten och lite vad man kan hålla koll på om man är nyfiken på den här typen av grejer. Men jag tänker så att vi borde sluta med att ge varsitt praktiskt tips. En enkel sak att göra för den som lyssnar och vill få lite mer makt över sin närvaro på internet. Så vad skulle du säga? Vad är din uppmaning? Ja, det är nästan, känns nästan otroligt att säga det även 2021, men VPN är ju fortfarande högt rekommenderat för att ta mer kontroll över din egna internetnärvaro rent generellt. Mm. Jag tror att än så länge så är Mastodont inte nödvändigtvis ett så stort tekniskt, vad ska man säga, alltså rent tekniskt svårt för människor att ta till sig. Men att starta upp sina egna servrar och sådana saker, det tror jag är fortfarande en bit fram. Mm. Absolut. Och om man då letar efter en bra VPN-leverantör, så skulle jag personligen rekommendera OVPN, bara som ett tips. Absolut, tack. Så då, vad ska jag säga? Jag skulle nog ändå säga att jag tycker det kan vara dags att prova att skaffa ett konto på Mastodon. Man behöver ju inte starta sin egen server. Det är ju helt okej att gå in och starta ett konto på någon av de stora servrarna som finns, som Mastodon.social. Man måste ju inte själv vara världsledande. Ibland är det okej att vara medioker. Visst är det så, visst är det så. Och jag menar liksom Mastodon just nu, det är inte så mediokert, alltså det är ju liksom groundbreaking, så ta absolut och bli en del av den här rörelsen. Så det har varit en trevlig diskussion. Kul att ha med dig. Vi kanske får höra dig någon gång till i podden i framtiden. Ja, det hoppas jag. Ja. På återseende. Ha det bra. Tack så mycket. Hej. Tack för att du har lyssnat. Hej då!